tränaren finns där både i med- och motgång. Han tror på mig och boostar mig med mycket positivt. Och ibland har det såklart varit stunder då jag har ifrågasatt att vad blir det här nu till egentligen? Men sen har Tom ändå alltid varit positiv och sagt att det här blir nog bra. När man ska inleda ett samarbete så behöver man ha på klart att båda två litar på varann. Och vi hittar ett koncept tillsammans som vi ser att det här passar just bra för mig. Och med det här konceptet så kommer vi nå framgång. Jag tycker det känns helt bra. Du joggar först på gräset lite och så tar vi några häckar. Jag tycker att Tom är en jättebra person att diskutera med. Det är lätt att diskutera vad som helst och han känner mig så bra och då är det lätt att lita på honom. Tränarens roll är nog att bygga upp en trygg miljö. Och till den trygga miljön så ska jag förstås finnas den här känslan av att det finns sakkunskap i bakgrunden. Men så ska man också kunna kanske bevisa det här att tränaren verkligen bryr sig om vad som händer i en utvecklande idrottares liv. I vissa fall så är man nog en amatörpsykolog, en alltiallo, en hjälpreda. I vissa fall så kanske man kan vara till och med en reservförälder. I vissa fall så kan man vara en sån här, ska vi kalla det, fuskläkare. Och jobba. Håll. Man ska börja kanske nog där att man öppnar upp sitt inre lite och visar man vad man har för värderingar. Mjukare. Och vad man anser att är viktigt. Nu är det ju ganska mycket diskussion att inte det är bara att jag får ett program och följer det som att det skulle stå hackat i sten, utan nu är det ju som en diskussion och vi kommer fram till det tillsammans. Så det är ju ändå i slutändan jag som ska göra jobbet, så det behöver ju ändå kännas att det här är som det jag vill göra och det här litar jag på 100%. Ja, här brukar jag sitta ganska ofta och bara slappna av. Det går inte att göra så mycket när man sitter här, så man är lite tvungen att vila. Men det är kanske bara bra. Jag har satsat mycket på läger och att umgås med sådana som har höga mål, precis som mig. I alla fall för mig så har det gett mig jättemycket att jag har fått se att hur andra ut i världen tränar. Ja, här kör jag ett banpass med en medeldistanslöpare från Luxemburg när vi var på träningsläger i Sydafrika. Så det var jättebra med draghjälp och vi fick gjort en bra träning. Allting blir mer kul när jag har någon att träna med och jag tycker då att jag gör träningarna mycket bättre. Jag utmanar mig själv mer och när man ser idrottare från andra länder så ger det en stor boost att jag får träna tillsammans med dem och det motiverar mig. Jag vill ha feedback på alla tuffare träningar. Det spelar ingen roll var på jordklotet hon finns. Jag vill ha feedback på att hur har det fungerat, hur har det känts.
hur har det påverkat kroppen? Och oftast vill jag ha det muntligt så att jag hör ljudet, för jag tror att jag har blivit lyhörd med åren. Så jag kan ur en röst kan man utläsa väldigt mycket. Det är inte bara orden som sägs, utan det är också sättet som det sägs på. Jag följer det han säger åt mig och jag hittar inte på några egna grejer. Och han följer ändå med min träning och jag rapporterar hur träningarna har gått och sådär. Så då vet han ju att okej, okay, vad har jag gjort och sådär. Såklart ibland kan det ju vara stunder då jag behöver fundera lite själv att okej, okay, att idag kändes det inte så bra, att jag behöver ändra om lite. Och men jag tycker ändå om att Tom är som bossen. Eller jag brukar kalla honom för bossen. Och så tittar du upp i taket. Ja, och så jobbar du. Kom igen. Så det är nog han som styr och ställer mest. Men att jag ändå med alltid och kommer fram till det. Så det blir såklart mer och mer när man lär känna sig själv och vad som funkar för mig och hittar de där nyckelpassen, vad som krävs, så blir det ju mer att kanske jag ger något förslag att hur skulle det vara med det här och så ja, bestämmer vi då att okej, okay, det här kör vi på. Som tränare kan man vara och ska man vara med i processen, men jag anser att en erfaren idrottare som Nathalie börjar bli så småningom, så det är hon som gör det slutgiltiga beslutet. Och sedan så är det jag som ska stödja upp det där beslutet så långt det behövs. Att är det så vi har diskuterat fram och kommit fram att det är A eller B och så väljer man A, då är det vårt, det är inte hennes alternativ, det är vårt alternativ. Jag tränar nog sällan ensam. Att alltid är det någon att träna med. Här i Vasa så har vi bra träningsgrupper med. Camilla tränar jag med egentligen varje dag, ibland två gånger per dag. Men hon har nog varit som en jättebra träningskompis. Och ja, jag är glad att hon har kommit in i mitt liv och att vi tränar så där mycket tillsammans. Det är ganska lyxigt att jag har det så. Idrottsligt börjar Nathalie vara på internationell nivå. Och jag ser att där finns den möjligheten och jag ser att där finns den glöden. En utpräglad tävlingsmänniska som tänder till väldigt bra när det behövs. Jag ser otrolig potential i Nathalie. No, nu just känns det som att jag har tagit som stora kliv framåt i utvecklingen. Eller kanske egentligen förra året var startskottet när jag var med på både EM och VM. Såklart betydde jättemycket och gav mig en boost för framtiden. Och nu ser jag att jag är med. Eller jag är inte bara med i de här mästerskapen, utan jag vill faktiskt prestera och ha höga placeringar.